lösa två ekvationer. Vi har A och B där. Då börjar vi med A. Vi har 3x eller x genom 2 och där är med 15. Eh, vad vi kan göra egentligen, vad man kan göra när man har så här eh, ekvation med, eh, med nämnaren är att du ska titta på MGN på alla termerna. Så du ser att det finns osynligheten där finns osynligheten där. Så det ska vara 2. Man kan förlänga allihopa med 2. Så istället du multiplicerar då multiplicerar hela eller alla termer med 2. Så har vi 2 multiplicerat med 3x. Är lika med 2x genom 2. Och därmed 2 multiplicerat med 15. Så har vi 6x är lika med den, den här dyret. Ser du, då har du inget mer nämnare. X är med 30. Så har, Då har du inget närmare nummer. Nämnare. Så drar vi båda led med uh, x nu, då Så har du 5x är lika med 30. Så divider vi med 5. Där har vi x är lika med 6. Vi gör prövning. Vi gör här på sidan här. Då har vi 3 multiplicerat med 6. Det är bara 1 där. Är lika med, vad blir det? 6 genom 2. Där är med 15. Ser vi 18 är lika med 3. Där är med 15. Där är de lika. Då är det här rätt. Vi tittar på den nästa då, vi har ju fyra. Vi har ju ett där, vi har ju ett där också så MGN på den, alltså minsta gemensamma nämnaren är ju fyra. Så vi ska multiplicera alla termer med fyra. Så det är fyra multiplicerat med X genom fyra adderat med nio. Nej, inte nio. Vi tar med fyra först. Fyra multiplicerat med nio eller lika med fyra multiplicerat med X. Så den här blir ett då har vi ingen nämnare, inget nämnare mer. Addera med 36 är med 4x. Så tar vi båda led med x. Så får vi 36 är med 3x. Genom 3. Genom 3 så har vi x är med 12. Ska vi göra en prövning så har vi 12 genom 4 addera med 9 är Så med 12. Så har vi Tre, och där är med nio, eller lika med tolv. Det var en fråga först. Så då är den här är